Uppgift 13. Formen s är lika med v multiplicerat med t. Skriv det. Beskriver sambandet mellan sträcka, hastigheten och tid. Så sträcka som s, v som är hastighet, t som är tid. Beräkna sträckan om hastigheten är 80 km. Så har vi a där. Sträckan är lika med 80 km. Om hastigheten är 80 km i timmen. Och tiden är 4,5 timmar. Så sträckan blir, det ska vara i kilometer. 80 gånger 4 är 320. Addera med hälften av 80, 40. 360 km. Aha, det är med min räknare här, men jag tog inte det. Okej. Där B. Beräkna hastigheten om sträckan är 3000 meter och tiden är 12 minuter. Kommer du ihåg en SVT förra gången? I grundskolan. SVT. För att beräkna hastigheten. Så dividerar vi sträckan och tiden. Så v är lika med sträckan dividerar med tiden. Sträckan står här 3000 meter. Och 12 minuter. Så har vi, om vi halverar den så har vi 1500 meter dividerar med 6 minuter. Så 15 dividerar med 6 är 2. Där har vi 30-50 minuter där. Meter per minut. Ska vi titta på C. Beräkna tiden. Nu är det tiden. Tittar ni på triangeln igen. Tiden är lika med S dividerat med V. S är sträckan. Beräkna tiden om sträckan är 80 kilometer. Och hastigheten är 25 km per timme. Så har vi 80. 80 dividerat med 25. Då har vi 3,2 timmar den här gången. Om ni vill så skriver ni 3 timmar och 0,2 multiplicerar med 60. Det här 12 minuter. Det går bra också att skriva på det sättet.